Hejsan! Idag ska jag plantera två saker. Och det ena är någonting som jag totalt hade glömt bort, nämligen gurkmeja. Om man köper ekologisk gurkmeja, alltså knölar då kan man bara sätta dem in i en påse som är lite fuktig, alltså tillsammans med lite fukt, och låta dem stå så där varmt, och jag har låtit de här också stå i solen. Så nu ser man där att det börjar komma en liten knopp där, eller ett litet blad börjar spricka ut. Så att nu vet jag att det finns liv i de här. Så jag har bara 2 stycken, men jag ska plantera dem i krukan som du ser där. Det är en ganska stor kruka, och det är därför att jag hoppas förstås att de ska växa fint och breda ut sig så att jag kan få skörda knölar. Nu kommer ju inte gurkmejan att hinna bli någonting under den korta sommar jag har. Så därför kommer jag att ha den i en kruka, och den kommer att få flytta in. Så nu kommer den inte heller att få stanna där ute, eftersom nätterna är alldeles för kalla, också dagarna är för kalla fortfarande. Vi fick ju en hel massa snö, lite snörekord här bara för några dagar sedan, så att sommaren är inte här, men våren är här. Så jag kommer att plantera dessa, och kanske någon gång sent på hösten eller när vintern redan har anlänt, då kanske jag kan få skörda något. Så att de här ska jag bara plantera i krukan där. Den här jorden har jag ju fuktat naturligtvis, så att den är redo. Och gurkmeja behöver man inte sätta jättedjupt, för att den behöver inte vara jättedjupt. Så jag sätter den kanske max 5 centimeter. Och nu eftersom jag har sett att det redan finns lite början här, så vet jag att jag småningom kan förvänta mig att se någonting. Och det ska inte vara för blött, men inte heller torrt. Så, då var det gjort. Okej, tillbaka inomhus. Och nu ska jag plantera det som jag har startat för länge sedan, nämligen i februari. Och det är sötpotatis. Här har jag min sötpotatis som du kanske har sett förut. Och nu ser man att det finns ju massor med fina skott här. Så att även om jag bara har 3 stycken potatisar, sötpotatis är ju inte alls besläktad med vanlig potatis, så att det är ju därför kallar jag dem gärna för batat, som för att det är inte potatis. Men anyway, det finns ju skott överallt, och här kommer det nya, och liksom det bara fortsätter. Och det som jag alltså ju har gjort redan med en del är att när de blir så här 5 centimeter långa, då bara knycker jag lös dem så här och dra. Jag vill inte att den lossnar ur jorden, utan jag ska bara ha loss den här. Så där ser man, det kommer lite, det finns lite början till en rot kanske till och med. Nu ska jag få det där att synas. Så då tar jag den här och stickar ner den i vatten. Och det har jag gjort här. En lapp som har fastnat. Så det måste inte vara ett grötglas, det kan vara vilket som helst. Men efter att de har stått i vatten bara en kort tid, så bildas det rötter. Så här fina rötter. Så nu tänker jag plantera den här i jord. Och orsaken till det är ju att sötpotatis behöver en mycket längre växtperiod än den jag kan erbjuda utomhus. Som sagt, vi har precis haft lite ny snö, det finns lite kvar, men det mesta har nog smält bort redan. Men hur som helst, inte dags att plantera ut sötpotatis, eftersom
den vill ha det riktigt, riktigt varmt. Så nu tänker jag alltså plantera dem i krukor. Och senare då lägga ut dem. Vi vill ju att de ska få stora rötter, alltså stora knölar, såna här som jag har startat från. Man kan också odla dem i krukor. Jag kan odla dem i en kruka som den där, men den är lite på mindre sidan. Jag skulle säga att den nog måste vara minst 30 liter om du ska få någon vettig storlek på din sötpotatis. Men om du vill odla i kruka så är det perfekt här uppe i norr, därför att krukan gör att jorden hålls varmare. Den värms upp bättre när den står i solen, och sen är plantan varm om fötterna så att säga, och det gör att den växer bättre. Och som jag sagt tidigare så kommer jag att täcka en upphöjd bänk med jordgubbsplast för att den ska bli uppvärmd. Så att där kommer jag att sätta min sötpotatis sen när det är tillräckligt varmt. Så, nu ska jag plantera dem i krukor. Så här ja. Så nu har jag hällt ut, eller lyft ut dessa plantor. Den här har inte jättemycket rötter än, så den tror jag ska få stanna kvar i glaset. Nu har jag bytt vatten här så att det ska vara rent och fint vatten för de nya plantorna, som den här som jag precis drog loss. Och man ser ju att de lätt faller ner här. Det går att dra lite tejp här över om man vill, så att man får ett rutmönster där som man kan lägga dem i. Men de här, några av dem här har inte legat så länge i vatten, så de kommer att få åka tillbaka här. Men det som har fått tillräckligt mycket rötter, den här till exempel, så den kommer jag att plantera, och absolut dessa som redan har mycket rötter. Man kan också försöka sticka ner dem direkt i jord istället för att ha dem i vattenglas först. Men jag tycker om att ha dem i vatten eftersom att jag då vet att de har fått rötter. Och nu plockar jag då loss alla de som jag tycker är tillräckligt långa och stora för att lite jord kom det med där. För att sticka ner dem i vatten och sen senare få plantera dem när de har utvecklat tillräckligt mycket rötter. Så att jag är nöjd. Det finns ingen liksom verklig regel där, utan det är bara när du är nöjd med mängden rötter så då planterar du. Så. Nu tror jag resten får stå kvar och växa till sig lite mer. Här är det nya som ska få stå här och utveckla rötter i solen. Det är lite söta också som prydnad kanske. Det går ju också att ha den som en prydnadsväxt om man vill. Så. Då är det dags att hämta krukor. Så, nu har jag 4 krukor fyllda med jord. Jag gillar att använda kantiga krukor helt enkelt därför att det är mycket svårare att placera runda krukor på ett kantigt underlag. Eller liksom det är svårt att få dem att rymmas på ett effektivt sätt, men nu har jag runda krukor därför att de är lite större än de kantiga som jag har. Så vi får göra det bästa med det vi har. Och det här är ju väldigt straightforward som man säger på engelska. Man bara tar sin planta, petar ett hål för den och försöker trycka ner alla rötter. Därför att just i det här fallet är det ju verkligen rötter och rotknölar vi vill ha. Så mycket som möjligt.
Den här kommer säkert att sätta iväg riktigt fint när den här kunde man egentligen dela upp i två skilda plantor, men jag gör inte det nu. Jag har så många plantor på väg så att det här får bli en. De här blir väldigt dekorativa om du odlar dem i kruka. Det är ju en ranka så att säga, så att den kommer att bli lång och frodig och jättefin. Och bladen kan man använda som spenat. Man kan äta dem råa eller man kan använda dem i matlagning. Liksom man kan steka dem eller koka dem, ha dem i någon gryta. Vad som helst. Jag tycker inte att de är speciellt goda. Men det är möjligt. Så att nu ska vi se här då. Här har vi nu då alla olika skeden som mina sötpotatisar befinner sig i. Början, sötpotatis i lite jord. Håll den fuktig. Jag hade ju tidigare en påse runt här för att hålla fukten inne och inte behöva vattna hela tiden. Man vill heller inte vattna för mycket för att det finns en risk att det börjar ruttna eller någonting. Man får se upp just med alla ändar och sånt och se till att det inte finns skador på knölarna. Men här börjar vi. Sen när vi har fått typ 5 cm eller längre skott, då flyttar jag dem i vatten. Vilket inte är ett måste. Man kan hoppa direkt i det här steget. Men jag vill vara säker på att jag ser att det kommer rötter och att det kommer tillräckligt mycket rötter. Så den här är ju alldeles ny. Så att det drog jag precis loss. Och då har man ju en liten bordsdekoration. Och sen planterar man dem i jord. Och de kommer att börja ta sig väldigt snabbt. Och nu kan man ju under tiden då också äta av dessa blad om man vill. Men det tänker inte jag göra. För jag tycker inte att det är gott. Så, då har vi igen fått någonting framåt. Nämligen gurkmeja i krukan där. Där. Och så sötpotatis som är på gång och väntar på varmare väder. Och att bänken ska vara redo för dem. Men så enkelt är det. Sötpotatis för hela slanten också uppe i norr. Hej då!